välkomna till en ny månadsvlogg. Jag tänkte att vi drar igång denna vloggen med en gång med ett galet bra axelpass som jag instruerar er igenom. Så att vi börjar med ett triset där vi kör sittande hantellyft framåt. Så 10 stycken med raka armar. Sen går vi ut och kör sittande hantellyft åt sidan. 10 stycken. Här har kontrollerade armar. Raka ska de vara. Så du känner i utsidan eller mittendelen av axelmuskeln. Och sedan så maxar du på med axelpressen. Ni ser ju här, alltså jag håller på att dö. Det är så jädra jobbigt efter att de andra. Så bara maxa så många du kan. Och detta, denna cirkeln, kör ni 3 gånger med 1 minuts vila emellan. Sedan gick jag över på sittande axelpress. Som ni såg så gjorde jag en repetition, 2 repetitioner och sedan 3 repetitioner. Och sedan så håller du uppe i 3 sekunder och fortsätter så tills du har gjort 9 stycken. Så alltså det blir 3 omgångar. Och ni ser, jag tar i för kung och fosterland här. Här maxar vi på med vikterna. Sedan vidare till omvända pekdäck. Lika många som förra övningen. Nej, lite fler gör vi här. 12-15. Men samma variant. Kör 3 stycken. Hålla i 3 sekunder. Kör 3 stycken igen. Och hålla i 3 sekunder. Att verkligen hitta kontakten. Och denna gör du också 4 omgångar. Och sedan så har vi ett supersätt för att avsluta passet. Där du kör sidolyft med hantlar ståendes. Ser god kontroll och bara försök hitta kontakten i axeln. Och lyft inte över axelhöjd. För då kopplar ni in trapsen. Och sedan gick vi över till face pulls. Och här ser ni min rygg, hur den ser ut i den. Och det är för baksida axel. Och sedan som jag avslutar mina pass med 3 gånger i veckan. 20 minuter på trappmaskinen. Sedan var det klart! Som ni såg i förra veckans vlogg så var jag väldigt stressad. Jag gjorde inte så många pratstunder och så vidare. För förra veckan så hade jag inte en dag som jag inte hade skola eller jobb på. Och det blev a little too much. Jag måste verkligen ha en dag i veckan där jag bara får samla ihop mina tankar, samla ihop mig själv. Nej, okej. Det tar vi inte nu. Utan det tar vi sen. Nu, vet ni vad? What I'm gonna talk about? Min diet. Alltså jag har ju gått riktigt länge på min diet. 8 januari. Alltså 8 januari, det var ett bra tag sen. Så idag tänkte jag att jag sa att jag skulle göra jättemycket om dieten, men så har det inte alls kommit sådär jättemycket om dieten. Så nu har jag en massa dietfrågor som vi ska ta och gå igenom. Så nu kör vi. Kosten, om den har förändrats någonting? Nej. I princip inte, alltså små förändringar, men inga megaförändringar, inga nedskärningar av maten, utan jag har egentligen legat på samma intag av mängd mat sedan 8 januari och jag har tappat varje vecka i vikt. Och angående vikten, så just nu, så senast jag, eftersom det är tisdag idag, så senaste gången jag ställde mig på vågen, då vägde jag 60,2 tror jag det var. Så jag hoppas, alltså hoppas jag kommer under 60 kilo. Det är så här typ lite magisk gräns blir det för mig. Så att jag kommer under 60 kilo. Men sedan så här, alltså vikten på vågen, den är lite orelevant i allt det här. För alltså vikten, man måste förstå att vikten på vågen, den mäter ju bara hela min kropp. Den mäter ju inte om jag har tappat något fett eller ökat i muskler eller min kroppssammansättning, utan den väger ju bara hela vad jag väger på vågen. Så om inte jag har kissat tillräckligt mycket så kommer jag ju väga lite mer. Och om jag hinner gå på toa 2 gånger innan jag väger mig på morgonen så kanske jag väger ännu mindre.
om jag stoppar i mig, om jag skulle dricka någonting inne istället på vågen, kommer jag också väga mer. Så den väger ju bara allting. Så det är ju lite svårt, men det är ändå ett roligt mät. Alltså det, jag tycker det, att det är ett roligt instrument att väga mig på under den här tiden, vågen. Så jag hoppas komma under 6 kilo den här veckan. Och slutvikten på min resa kommer ju vara någonstans 57-58 trodde coachen. Så någonstans där. Så det är alltså 2-3 kilo kvar innan jag är i den formen. Och angående cardio, konditionsträning. Under hela dieten så har jag haft 3x20 minuter på trappmaskinen. Så det har varit konstant under hela tiden. Jag har inte ökat cardion och den har inte minskat cardion, utan det har varit samma under hela tiden. Träningen, den har ju förändrats lite under tidens resa. Lite olika träningsscheman och lite olika fokus. Just nu har jag fokus ben. Så jag kör alltså 3 benpass i veckan. Jag kör ingen specifik träning för armar eller mage eller bröst. Utan det är bara ben, 3 pass i veckan, 1 axlar och 1 rygg som jag kör just nu. Innan så hade jag mer fokus på axlarna. Så att det skiftar lite upp och ner i olika perioder vad man fokuserar på. Och det har jag ju min coach till hjälp till. Så hon sköter den delen och jag gör arbetet. Motivationen. Hur motivationen har gått. Den har gått upp och ner. Men jag måste säga att den har varit alltså bra. Det är inte någon dag. Jag har inte känt någon dag att jag skiter i allt detta. Utan det har, jag vill till mitt mål. Men jag är också väldigt rädd för att nå dit och bara. Så, men motivationen, alltså, som ni såg i förra videon, alltså när jag ska gå till gymmet, jag kan åka dit, inga problem, men att kötta och lasta på vikter när det är tungt och du inte har någon energi i kroppen, det är alltså jobbigt. Du känner att du orkar inte ens lyfta armen. Du har så lite energi, du vill bara lägga dig ner på mattan. Men ibland handlar det inte om att, som jag sa, att vara motiverad. Utan det handlar bara om att göra. Du vet att detta kommer ta dig närmare ditt mål, så det är bara att göra det. Motivationen kommer och går. En dag känner jag jätteinspirerad, andra dagen inte. Men det ibland handlar det bara om att göra. Och göra. Mitt motivationstips är musiken. Jag lyssnar på Beyoncé, alltså då känner jag mig så jävla glad. Jag behöver dansa på gymmet och blir hypad när jag lyssnar på hennes album och låtar. Så Beyoncé är min motivation på gymmet. En viktig del i det här är som sagt, kosten har inte förändrats så mycket. Men det blir bara jobbigare och jobbigare att hålla den, för att man blir bara hungrigare och hungrigare och hungrigare. Så nu märkte det här, jag filmade väldigt mycket slutet av veckan i förra månadsvloggen. Och då var det så långt ifrån mitt påfyllamål att min energi, alltså den simmade på bottennivå. Och det blev bara att allting blev jobbigt och trögt. Som nu, så såg ni ju i lördags där, så hade vi påfyllamål. Vilket var så, alltså, lördagen var så jädra fin och det var så jädra nice. Vi hade Peddan och Helena över som är jättebra kompisar. Och vi, alltså ja, det var så jädra nice. Vi åt sötpotatis i ugnen. Och en form hällde vi lite olja på, andra ingenting på. Och sedan så grillade vi bara kycklingfilé, gjorde en asgod sallad och bara åt tillsammans och bara fyllde på. Och det så efter en sån dag, då har jag energi ett bra tag framöver. Det är där, alltså torsdag, fredag, lördag innan jag har fått ett nytt
påfyllningsmål och fått energi, då är livet trögt. Då är det jobbigt. Och plus att förra veckan så hade jag inte en annan dag som jag inte hade skola eller jobb, vilket skapar en sån jädra stress. Jag lever ju också med en pojkvän som är väldigt, alltså ni fattar inte, extremt pedantisk. Jag kan inte borsta mitt hår utan att han får panik på att ligga hårstrån på golvet. Och allting måste vara rent. Om du äter, du måste hoppa in tallriken direkt i diskmaskinen. Allt måste fixas direkt. Och när jag blir stressad, jag mer än normalt slänger allt omkring mig. Och han får panik på mig. Han blir så sur på mig. Och jag ser inte det, för jag tycker inte det är alls lika jobbigt. Men alltså desto mer stressad jag är och desto lägre energi jag har, det blir kaos. Så det är verkligen viktigt för mig, som idag är det tisdag, att jag har en ledig dag där jag kan få samla ihop alla mina saker och typ som jag gjort, slängt lite saker överallt. Att jag får en dag jag kan bara samla ihop allting och bara få koll på mitt liv så jag är trygg, så att inte han få damp på mig. Och det är inget trevligt. Alltså som igår var det måndag. Då skrev jag den här vloggen upp. Jag hade inte hunnit redigera någonting innan. Så jag satt ju bara direkt efter jag slutade jobbet. Så satt jag på jobbet kvar och bara arbeta. Och sen så åkte jag hem hit för jag skulle ladda upp vloggen. Men och då så typ försvann allting. Och det blev bara, alltså det blev bara kaos. Och jag blir så ledsen och sur. Och man är hungrig och man är trött. Och jag slänger saker överallt och det blir kaos. Så en viktig del på dieten, när du har mindre energi, se till att du har ledig tid och tid för dig själv. För att det blir inte bra annars. Så det svåraste med dieten är ju typ stresshanteringen. För att du har inte lika mycket energi. Och när jag, alltså, och när du blir stressad, det krävs energi för att lugna ner dig, fokusera och gå in i liksom planeringsmode. Men du har inte den riktigt energin. Så därför oftast typ som man börjar gråta och sånt där. Alltså alla känslor bara kommer ut istället. För du kan inte gå in i planeringsmode och bara fixar mode. Du har inte energin till det. Så du bara gråter istället. Inget är väl enkelt. Men alltså, så länge du har en bra struktur i vardagen. Som jag har. Jag börjar ju nästan alltid mitt jobb 10:30. Och på utbildningen jag börjar 9:00. Och då hinner jag få in min träning på morgonen. Så då kan jag alltså, det första jag gör på morgonen är att bara fokusera på min träning. Och mitt mål. Och sen kan jag släppa den delen, för då är jag klar med det. Och bara fortsätta dagen och fokusera på det andra. Så en stor del för mig som har underlättat är att jag kan träna på min, få min träning gjort på morgonen. Släppa det och fokusera på resten av dagen. Och inte behöva tänka sedan på min träning och att jag ska ha energi till det så orka prestera och allt sånt där. Utan bara få gjort det på morgonen, fokusera på det andra sen. Samtidigt som jag ska gå på dieten nu så ska jag jobba. Och så håller jag på att utbilda mig. Så jag tog ju mig an kanske lite mycket saker. Så att prioritering av pojkvän, familj, kompisar har ju hamnat ganska lågt. Prioriteringen med alla andra. Vilket känns lite jobbigt, för man vill ju alltid träffa sina kompisar. Men så bokar jag in istället att jag ska träffa alla, så blir jag jättestressad och så mår jag dåligt. Och så blir det ännu värre, att jag blir ännu surare. Och det är mycket skit som då Viktor får ta. Men ja. Så att verkligen se till att man har ledig tid så att man hinner, så att man hinner vara en trevlig flickvän också. Så att om vi ska summera allt detta med dieten, så är det att det går bra. Det är sjukligt nog 2 månader kvar. 60 dagar. Det är helt ofattbart att tiden gått så snabbt. Det går bra. Jag har ett par nya skor. Som passar mig.
Och min bikini är tveksamt. Jag har ju köpt en bikini innan. Jag måste testa den igen och så. Så att jag vet att den passar. För annars måste jag snabbt som attan hitta en ny bikini. Men annars, alltså skevt generellt, så går det bra. Det är bara att jag har ett problem av att ta på mig för mycket saker. Och eftersom jag inte har så mycket energi att spela med, så måste jag se till att jag vet vad jag lägger min energi på. Så att jag inte sprider ut det för tunt och det bara faller sönder. Men summa summarum så går det jäkligt bra. Och det blir spännande att se på torsdag eller fredag, vilken, när jag nu gör min invägning, om jag kommer under 60 kilo denna veckan eller om jag hade för mycket av ett påfyllningsmål. Så att jag stannar över. Okej, spännande att se. Stay tuned and we will see in the future in this vlog. Och nu glömmer jag nästan säga en väldigt viktig sak. Jag har börjat läsa kost nu på hälsocoachutbildningen. Så ska man faktiskt säga, för att det är inte bara en PT-utbildning utan det är så mycket mer. Så jag har börjat läsa kosten nu. Och det är så jävla intressant. Alltså det är så mycket myter och så mycket som jag har trott på. Som, alltså bara klipp alla samband och bara, åh, tro inte på det. Tro inte på vad som de säger att det är fettförbrännande träning och allt sånt där. Utan, åh, jag har lärt mig så jävla mycket. Och det har varit så viktigt för mig själv att gå den här utbildningen. För jag har lärt mig så otroligt mycket. Så det, om ni, vill ni veta det? Vill ni veta allt, alla tips, alla tricks, allt som jag har fått lära mig om kosten, så comment down below. Och så kanske vi pratar om det nästa vlogg. Om ni är intresserade av att höra. Och bälte är viktigt. Jag tror aldrig att jag har filmat en morgon när jag kör till gymmet i bilen. Jag har kört många gånger i bilen och filmat, men aldrig mot gymmet. Nu är vi inne på torsdagen. Ni såg det jag filmade tisdags, så det var, tror jag, senast jag filmade. Och sedan igår onsdag. Oj. Det blir inte så bra. Onsdag. Så 6 till 1 jobb. Efter jobb åt jag mat, fick massage, skrev på lite papper, bla bla bla. Och sedan så åkte jag hem, pluggade, åt mat, var ute och gick med Kajsa. Jättefint väder igår. Och sedan så åkte jag till mataffären, handlade, pumpade mina däck, fyllde på bensin, blev ruinerad. Och sedan så åkte jag bara hem, packade upp alla mina saker, packade ner allt jag skulle ha idag och åkte mitt kvällsmål. I princip. Och idag är det torsdag, så det betyder back to school. Så idag ska vi tillbaka till PT-utbildningen och hoppa in bakom skolbänken. Men först nu ska vi åka och träna ben. Och sen blir det utbildningsdags. Okej, så vi hörs snart. Eftersvettas som fan idag. Nej, jag eftersvettas som bara den. Och nu står jag och väntar på att
gröten ska bli klar. Och det är 15 minuter kvar innan jag behöver åka till PT-kursen. Så nu är det bara äta gröten snabbt och åka i bilen och så till skolan. Med, hur skulle armarna ligga? Längs sidorna kanske? De ligger likadant med den här. Och klassen har slutat för idag. Klockan är 7. Och vi är klara i skolan. Idag var det mycket funktionsanalys om hur du analyserar kroppen och märker om du har något problem med den. Och vad, lite vad du kan göra och vad du kan kolla för fler faktorer. Om det är ryggen så kanske det är något annat som spökar och vad det då kan vara och hur man kollar det. Så det har vi gått igenom idag. Annars, alltså jädra, solen kom fram idag. Så jätteskönt. Det har varit en bra dag i skolan. Min energi har varit uppe. Och jag, som ni såg innan då, så visade jag när jag gjorde formbilden i morse. Och jag var under 60 kilo. Men sen så är det, alltså, som vi sa innan, som jag förklarade innan, det är ju bara en vikt. Så att om det, alltså det kan vara många faktorer som påverkar om man kommer under en vikt eller inte. Men ändå. Så min coach sa att jag skulle ha extra påfyllning på lördag. Så hoppas det är asfint väder så vi kan grilla igen. Och annars nu så ska jag bara hem och göra massa funktionsanalyser på Viktor. Så det blir det nu. Hem och funktionsanalysera.